Ja, söndag lunch här på Örebro-cupen och det är dags för semifinal mot Bromma-pojkarnas flickor 05 i svartröda ställ. Svarta shorts och svarta strumpor mot oss. Guld, som vi alltid säger. Inga svordomar, inga smycken, domaren dömer. Rock'n'roll, nu kör vi. Utsidan, Tuva och Michelle! Lyssna inte på laget från nu. Kom igen, ni med ben! Jag har pratat om det här. Rock'n'roll! Kör igen. Bra, Ebba. Och sen tar vi igen. Kom ihåg, tjejer. Låta. Hej, laget. Kom igen nu. Kom tillbaka. Fart. Styrt. Och på din tjej i mitten där. Kom igen, kör. Bra, ta fram, fart! Nej! Vem passar nu då? Rosa! Skjut den, Greta! Vi låter dem bolla. Spik. Bra, ta fram! Bra, Moa! Nya fällvärmare din! Kör, rulla! Bra jul! Det är bra, fart! Greta är spelbar. Bra, in i mitten till Greta. Kom igen, Hoppa. Michelle kastar snabbt, vändla och möter! Greta, spelbar! Bra, har vi kliv fram! Bra, ta fram och skjut! Det är bra! Det är bra, Michelle! Innan skjuts! En faller in! Bra, snacka loj! Bra, rulla! Bra!
Tydligt spelbar, tydligt spelbar. Bra, fart, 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 fart. Greta finns. Bra, hela vägen Greta. Bra, Michelle. Nu! Det är bra Greta! Snabbt Michelle, spring, kom igen, Michelle. Spring bara, tacklas inte. Tacklas inte. Bra! Kom igen! Kör! Nej! Ja, bra. Ta den. Kör, kör, kör! Hem Michelle, hem Michelle! Bra! Bra, har vi Greta? Bra! Ja, kom då. Kajsa. Höger ute. Kom igen Kajsa. Gärna. Spelbar Greta. Eller Klara. Klara. Tja. Skott, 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 skott. Bra Johanna, hon står ju där. Släpp. Bra. Johanna, hon står ju där. Gör henne. Du gör henne alla dagar i veckan. Ta hit den Greta, ta hit den. Nu är vi snart nere vid handslagen. Kom höger Lois. Anna. Var en touch än. Mycket föräldracoaching. Rippa positionerna nu. Matilda. Han är bra. Det är jättesvårt. Kom igen nu, BP. Kom igen. Kom igen, Greta. Gärna! Lägg upp på en sida. Ja. Kom då! Fyll på, Lea! Det är annat nu. Har vi Johanna? Börja om! Bra, Greta! Spelbar, Greta! Ebba, håll koll på dig. Greta, ta den! Stänk då. Lea, du kan gå till straffar åt linjen. Hon måste trycka undan dig.
Bra. Ta det lugnt. Få ner den på backen. Ta fram den. Ta fram den i fart. Spelbart. Bra, ta fram den! Här Johanna! Bra, ta fram med fart nu! Fart, du är förbi! Geta finns! Bra, ta den hela vägen! Johanna, fortsätt! Det är bra, kom igen Kajsa! In i mållöjs! Bra, noga i passningarna nu Greta, ta fram, kör! Greta spelbar, Greta! Bra, hittar vi någon? Slå den då! Oh, vad nära! Palille! Bra! Bra, ta fram! Greta, spelbar, fart! Bra, börja om! Bra! Vänd tillbaks! Bra! Tillbaks igen! Bra! Ta fart nu, Lea! Ta fart! Spelbar, Greta! Hela vägen! Bra tjej, andas. Kajsa, kom! Vändela. Höger ytter. Kom Kajsa. Börja om. Ta fram den lite med fart, Lia finns. Bra, ta fram. Bra, försök få fram den Johanna nu. Lite enklare. Ni är förbi. Upp, Greta. Här Johanna. Bra, ta fram den. Nu är ensam. Greta. Kom igen nu, bomba in den. Greta finns. Bra. Men, vad är det som är? Det är tyngre. Bra, ta fram. Bra, fart. Gör den. Bra, du är förbi. In i mitten. Skott. Det är Lea, ta det lugnt. Bra, ta fram igen. Geta finns. Bra, ta fram upp ut. Aj, mitt på skjutan. Halil Jana! Hela vägen, den tar vi den. Kom igen. Bra, vänder vi! Johanna! Lova för vägen. Bra, Greta finns! Bra! Nu är Greta! Bra, följ med Greta igen! Spelare, Line! Ja, ta den! Kom igen, Greta! Bra, vänder vi, måste jobba hem! Bra! Gå dit! Bra. Kom igen med Vendla! Bra, spring hela vägen! Spring! Kom nu! Kom igen, bra, kom igen!
Vi hamnar längre fram. Bra. Bra, ta fram det. Skjut dig. Skjut. En lilla falskt. Bra. Fortsätt. Bra. En gång till, Johanna. Det är fortsätt. Gör den, Johanna. Bra. Ta fram den. Du kan komma 10 meter. Gör den. Bra. Men börja om. Vad gör hon? Bra, Lea. Nej, det är hittar motståndare. Bra. Vänd. Johanna vill ha. Bra, ta fram. Jättespelbar. Hej. Noga. Ta fram. Ja, ta fram och skjut. Nu, skottet. Snabbare. Kör, stanna. Kom igen, Pepe. Johanna, kasta in kastet. Ni byter sida. In på ytan. Skjut. Bra. Det är din. Det är lugnt, Johanna. Andas. Kom där. Kolla vad du passar, inte bara stanna igen där. En fall. Jobba inte, jobba med händerna, Johanna. Bara kroppen. Gå in i mål! Dumt att ta den när ni är där ute. Kör! Kom igen nu, tjejer! Ut med Sally! Okej. Stanna där, Vendela! Ja, jo! Jag kan påminna alla här på Rosengärde att samtliga matcher som avslutar oavgjort nu i slutspelet avgörs via straffsparkstävling. Det vill säga 5 stycken till att börja med sedan. Nu tar vi positionen i NBT. Kommer snart. Rulla! Rosa, backa Rosa! Ta fram den då! Jag vet att det är svårt att känna lite grann, men kom igen. Ja, den där. Bra, här Johanna! Bra, lite tryck i passet. Ta fram. Vi är ensam. Fart. Skjuter vi! Nej! Bra försök, Johanna! Vi vill ha det där för att kunna komma där. Jättebra, Johanna. En minut kvar, tjej. Varsitt! Tuva, kliv upp! Nu är det paddlan. Slå upp, Tuva. Bra, Engla! Sätt Engla! Här, din Engla! Kom igen!
Ja. Ta det lugnt, Johanna spelbar. Johanna spelbar. Bra, ta fram dig Johanna, nu skjuter vi. Ja. Kör vi vända på över. Nollorna ser på respektive plan. Det vill säga att vi har Pekarsund Arena. Så är det.